Hallå? Hallå, hallå? Är det någon där? Avslöjad! Är det där ditt gömställe? Ja. Vad hittar du nu? Åh, mitt plåster var fräscht. Mitt skavsårsplåster som du ryckte av. Vadå? Ja, där är delfinen. Det är så kul där bakom. Bä. Bä. Ja. Är det kul här? Viggo, kan du vinka? Kan du vinka till kameran? Hej hej! Hej hej! Hej hej! Där är Viggos kiss- och bajshörna. Dit går han och ställer sig för att få vara lite i fred när han ska bajsa. Eller kissa när han är utan blöjor. Nu stänger jag av! Hej då får du säga! Nu ska Viggo städa lite. Hej!